är Kallik, det är torsdag igen. Och då eventyret börjar nu när vi ser varma flottil. Kära Kejo, välkommen! Får jag min kokram? Åh, Kallik, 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 välkommen, välkommen. Varsågod, varsågod. Underbart, kära Kejo. Du födde i Vasa. Ja. I Österbotten. Och uppväxt och bodde där. Kan du berätta lite till oss, alla andra, att vad har det så fin minne? Jo, jag födde i Vasa, en stadsdel som hette Palosari, eller Brändö på svenska. Okay. Och ja, vi hade en stuga i Särgården, där brukade vi vara alla helgerna på sommartiden. Mm. Och några sommaren bodde vi nästan hela sommaren där, för mamma jobbade inte då den tiden. Och pappa åkte med båt till jobben varje dag och vi fick bo här i Sverige och det var härligt. Det var som en ö eller? Ja, det är ett ö. Wow. Och sen pappa åker båt. Brukade du också vara med pappa och åka båt? Ja, vi åkte varje helg annars var det. Okej. Jo, vi var mycket i Sösö, mycket på. Ja. Ja. Vilken härlig minne har du, om du ska berätta om den tiden? Ja, det där var det härligaste, att vara där på Vasa Särgård. Mm. Det är mycket vackert, stort Särgård och vackert där. Mm. Vi ser fram emot, kanske vi får den ära och möjligheten att vi alla följer dig. Så vi åker bort och vi var där. Ja, här i Stock, här har vi också stor fin Särgård. Ja, ja, självklart. 1973 flyttade du till Sverige. Mm. Ja. Ja, det var så att alla syskon och mina föräldrar, alla hade redan flyttat innan. Så det var bara jag som var kvar där. Yes. Okej. Okay. Sen 73, då flyttade jag också dit. Då har du tagit bestämmande också. Ja, jag tänkte bestämmande. Okej. Var du blir bosatt då? Skärholmen. Världen är så liten. Mina föräldrar bodde där och min lilla yngsta brorsan. Okej. De andra syskon, de hade vuxna, de hade eget här. Mm. Och den tiden när du flyttade till Skärholmen, du brukade inte skriva om någon böcker och sådär? Nej, inte just då. I Finland, ja, jag skrev några dikter lite då. Ja. I byrålådan. Ja. Men de är borta. De ja, vi kommer fram med det. Nej. Arbetade du som elektriker? Mm. Och vad upplevde du som elektriker? Tänkte du att det finns någon plats att du ska skriva dikter och böcker, eller du bara satsa och jobba? Ja, jag satt och jobbade när jag började som elektriker 65. Jag kom ut från yrkesskola och började som lärling i Finland först. Okej. Okay. Elektrikerlärling. Där i Finland? Okay. Där i Finland, ja. Mm. Du hade den här erfarenheten i bagaget när du kom till Sverige. Ja. Så du fortsatte? Jag jobbade som elektriker i Finland innan jag flyttade. Okej. Okay. Så fortsatte jag där, här också. Här också. Mm. Och startade en eget 1980. Okay. Eget firma. Och sen? Fram till 2006. Då avvecklade jag firman. Mm. Ja, och sen du gick till skolan för att skaffa elbehörighet. För ja. I Sverige är det viktigt att man har. Ja, 79. Ja. Så då var du som företagare, så du var väldigt upptagen att driva firma och du hade ingen tid och plats att vara lite romantik och skriva lite dikt. Har jag förstått det? Nej, inte från början, men sen. För min första bok, det kom 2008 och då var jag fortfarande verksam i mitt yrke. Ja, så du känner lite lugnare. Men jag började skriva
jag skrev dikter även då. Brukade du löpande skriva? Mm, mm, mm. Det var ännu mer intressant var att under tiden i 1966 som gjorde du militärtjänsten. Ja. Det är väldigt intressant, va? Så skrev du dikter och berättelser i en tidning. Ja. Kan du berätta om de dikter och berättelser? Och på sist har jag förstått att någon bok kom fram. Ja, så. Mm. Ja, det var så att innan jag åkte, jag höll på att skriva lite dikter och lite annat berättelser också. Ja. Visade dem i den tidningen, den där journalisten där. Och han brukade, han var ganska kritisk och mycket hård kritik fick också, men det var bra. Fick lära mig att skriva lite bättre. Och så när han fick höra att jag ska börja på göra min militärtjänst, så bad hon mig att, skriva i tidningen om mina känslor och upplevelser i där. Ja, så du kan vara snäll och visa till oss alla. Ja, sen blir det, men det här skrev jag sen i boken, det, ja. 2012 här. Mm, härligt. Jag hittade de här tidningsklipp som min mor hade varit så vis, hon har klippt ut dem i tidningen och sparat i en pärm. Wow. Som jag hittade 40 år senare. Wow, fantastiskt. Du kan vara snäll och kanske läsa en av de dina dikter som du har valt. Det är på finska. Den är på finska. Ja, det kan vi gärna. Det är inte så mycket dikter, det är mer annan. Men, det men finns. Ändå har valt att du kan vi lyssna. Ja. Jag har en. Ja. Det är som jag, varsågod. Det är som lite som jag har kärleksdikt. Det är inte riktigt det längtan. Det berättar om längtan, men ja, det man kan är där på. Man längtar efter sin flickvän. Sin flickvän och saknar. Makasin vuoteessani armeijan punkassa. Katselin valettua betonikattoa. Näin saunat ja lautojen painallukset. Oli ikävä. Yhtäkkiä kun yllättäen sen näin, nainen. Muistona heijastui keskenä betonisen katon, mitä suloisin ihanin kauneus. Se olit sinä, kuvasi, oi, ihanaa. Taas tunsin huuliesi ruusuisen punan ja näin povesi valkean kaartuvan kauniisti. Pehmeinä päättyen pystyssä uhmaaviin rusottaviin kärkiin. Ja ihana sinäsi, kuin vilvoittava vesis olisit mieleeni. Tunsin huulillani polttavan suudelmasi, ruumiisi lämmön ja käsiesi lohdutuksen hyväillessäsi kuumaa otsaani. Tulit lähemmäs, lämpenin, kuumenin. Ihosi poltti ja suudelmasi juovutti. Paloin. Tuhat aurinkoa, tulipalloa, kilvan mua polttivat. Ja sitten, ei mitään. Otin kätesi, se oli viileä. Vain sileä ihosi vielä hehkui ja ruusuiset rintasi hiukan kohoilivat. Suloinen suudelmasi suli suussani. Kätesi oli viileä. Yhä makasin vuoteessani, katselin sementtikattoon, oli ikävä, ikävä luoksesi. Hymyilin, hukuin suruuni ja nukahdin. Vau, vau. Allt otroligt, hur känns det för dig när du läser den här dikten? Så du har skrivit så många, många år sedan. Vack, hur känns det för dig? Ja. Känns det bra? Ja, det känns bra. Du kommer ihåg tack vare mormor som har sparat de dikterna i tidningen. Ja, det var mycket bra. Annars hade de försvunnit. Jag har inte sparat någonting. Nej. Oj, oj, oj. Kära mormor. Är det viktigt att man läser böcker och dikter och romaner som
man blir inspirerad och motiverad. Jo, man kan inte skriva själv om man inte läser på hur andra skriver. Och bra böcker och bra dikter. Och, annars kan man inte veta hur man gör. Ja. Jag började läsa, jag tror jag var 15-16, jag började läsa romaner först och sen lite dikter. Mm. Och du blir inspirerad mycket mer. Ja. Och då börjar skriva du dina, med dina egna ord, ja, dina dikter och med berättelser. Precis. Mm. För du började skriva själv och visa dina texter till den fantastiska journalisten som verkligen kritiserade. Mm. Och du tyckte att, apropå på den du säger, tycker du att kritik på det här sättet är bra? Jo, kritik är alltid bra. Ja, det är bra om det är uppbyggande, att man får också råd samtidigt. Ja, inte bara kritisera. Nej, inte så att man försöker deppa ner utan lyfta upp. Den du kände att han vill lufta upp dig och gör att du blir en fantastisk författare som du är nu. Va? Tack. Tusen tack för den här journalisten och tusen tack för mormor också. Fantastiskt, helt otroligt. Du brukar också skriva dina dikter och böcker och visa till texter och sen visa till dina bekanter och vänner och innan det ska. Vad upplevde du? Varför tyckte du är viktigt att du visar dina underbara folk runt omkring dig? Att innan du ska skriva. Jo, det är... Tycker du det är viktigt? Det är viktigt. Det är viktigt. På vilket sätt är det viktigt? Ja, man får se, alltså man skriver bara sig själv, det inte, eller berör låren. Man vill gärna visa vad man har skrivit och få se att andra också läser. Kanske få tillbaka, få höra eventuellt kritik också, hur som helst. Ja, då kan man utveckla mycket mer och se vad alla andra tycker och tänker och sådär, va? Det är bra. Då undrar jag att, då har jag förstått att... I de första 30 år i Sverige skrev du nästan ingenting och du tappade inspiration och lusten. Mm. Och du bara fokuserade att jobba och driva firma och sådär. Men när började du skriva igen? 2000-2001 någonting så här, då började jag skriva igen. Och sen lite, och vi just som... Att visa mina dikter och bekanta och sådär. Precis. Det blir det mer, jag tog det mer... Mer seriöst på småningom. Ja, tack vare vänner. Och då blev det första boken. Ja, det blev det. Visst. Ja, det kan vi visa till alla. Se. Ja. Första boken 2008. Ja. Ja. Gav du ut din första bok? Miten paljon sietääkään, eli hur mycket fördragas på svenska. Wow, fantastiskt. Finns det någon artikel tror jag du har valt några som du ska läsa till oss kanske? Någon kapitel, eller? Jo. Där du har du där tror jag. Ja, precis. Fantastiskt. Ja, du har valt lite längst ner tror jag. Mm. Vi bläddrar lite till. Nu kommer vi fram. Fantastiskt. Ja. Är det dikt eller text? Ja, jag ska läsa en dikt. Vad handlar om det diktet? Känslor, det mesta. Wow, fantastiskt. Det är den här som är namnet och samma namn på dikten. Miten paljon sietää. Ja. Jag läser nu. Varsågod. Miten paljon sietääkään, kuinka vähän tyytyykään. Kolhaisut, tömäisyt, masentuneisiin johtaneet solvaukset unohtuneet. Pettymykset, toteutumattomat unelmat katoavat kuin viimekesäinen ruoho alle uusiutuvan kasvon. Pieni valkovuokko avautuu auringolle luottaen uuteen kesään. Lannistunut mieli nousee uuteen aamuun, katsoo luottavasti huomiseen, ikään kuin eilisen häpeä ei olisikaan.
se nousee uudestaan. Miten paljon sietääkään, kuinka vähän tyytyykään. Helt otroligt, du har det spridit sig mer och mer. Och så du, efter Skärholmen du har flyttat till en annan stad tror jag, har jag förstått va? Ja, resan jag flyttade ihop med en kvinna som hette Helena. Ja. Till, och då bodde vi i en villa i Dalkrogen. Ja, okej. Okay. Och vi gifte också där. Ja, åh vad fint. Sen du flyttade till Masmo. Ja, flyttade till Masmo. Och under tiden att du var i Alby har du skrivit någon bok? Ja, däremellan bodde jag i Tullinge, en villa, en liten stuga också. Åh. Och köpte en stuga. Nej men vad fint. Så har du skrivit någon bok därifrån eller? Nej det var lite tidigt. Fortfarande du satsar, ja. Du hade ingen känsla. Nej. Men du kommer till Masmo och efter i Masmo under tiden du bodde i Masmo har du skrivit någon bok eller fortfarande inte? Nej. Sen du flyttar till Skogås och där tror jag började småning du fantastiskt du blev ännu mer engagerad och det är otroligt fint den här med Skogås poesi. Mm. Poesi i luktan. Kan vi titta där så vi visar alla? Det är lite längst. Det här har vi. Ja, precis. Ja. Ja, just det. Vilken år var det? Det här boken, det kom i år. Fantastiskt. Men hur många av dina böcker finns det? Dikter finns det? 5 dikter har jag här. Helt otroligt. Wow. Wow. Det är nya dikter det här. Det är inte skrivet. Nej. Det har inte varit med i någon bättre tidigare. Helt otroligt. Mm. Och nu du bor i Skogås och dina böcker kommer ut efter varandra. Så helt otroligt. Hur känns det för dig för den sista boken som du ska komma ha en utställning hos oss? Jaha, den här. Ja. Jag tar här. Ja. Ja, helt otroligt. Ja. Den här röda post. Precis, ja. Helt otroligt. Kan du berätta till oss, för att den är som en dikt och samtidigt där du målade. Och finns det dina... Ja, den där bilden är... Du kan visa till alla som den kan. Den där är, har tagit av min målning som jag har målat. Ja, du målade. Va? Som kommer hit sen. Ja, absolut. Och sen har jag några andra bilder här i också sen. Vad handlar om den här... din bok. Och den är på svenska och finska. Det här är på svenska. På svenska. Men jag har den som kom tidigare. Ja. Det här Kaksi kaupunkia. Det är samma dikter på finska. Wow. Är samma bok. Ja, men... Och den kommer ut först. Ja. På finska. Fantastiskt. Hur många dikter finns det? Ungefär kanske 60 eller någonting så. Precis. 86 sidor. Fantastiskt. Hur många dikter kan det bli då? 80. 80. Drygt 80, ja. Wow! Var kommer den inspirationen att du skriva och måla? Ja, jag vet inte. Det är svårt att säga. Det kan... Det bara kommer som jag känner bara när jag kommer på... kanske någon ord eller en sats. Så jag börjar tänka och då blir det dikt. Snart är det dags att alla ska vara i stranden och, eller åka till landet och ha semester eller utomland och sådär. Vad kan du tipsa att kanske man är intresserad att vill skriva dikt eller bok? Ja, jag vet inte för en dikt om jag skrev om vinter, det var en dikt som det var en förening Kalevala-sällskapet här, de ville ha sin att jag skulle läsa en juldikt. Okej. Okay. Alltså då var det vinter. Ja. Men när skriver jag den? Det var 30 grader varmt och jag svettades där, jag satt i stranden där och skrev. Och då frånade jag snö
tynger och kallt. Det är helt motsatsen. Det där det kom. Ja. Den här inspirationen. Wow, så. Fantastiskt. Och helt otroligt. Tack för att du finns. Tack för att du nämner en fantastisk fotosvar efter dig på två språk, finska och svenska. Alla är hjärtligt välkomna till vår fantastiska, underbara Keyhouse-utställning. Varma applåd!